Det känns bra nu, Gustav. Nu känns det bra. Taggad. Filmer då. Det ser ju lilla ner från. Det är en lampa där. Taggad, Albin. Ja. Ser bra ut i ljuset. Riktigt fin. Har du solat mycket? Ja. Har du solat? Nej. Vad ljus då? Ja, det var inte så mycket under skugga. Det var jävligt torrt. Titta. Igen. Because I love you. Bara gillar. Är det djupt då där då? Salud.